Jag vill för er berätta om hur det kan gå när barnen vill det rätta, men det blir fel ändå. Du stackars barn som lyssnar nu, gör lite annorlunda du. Då ska bekymren lätta och du ska bättre må. Den raske lille Sixten, han skulle koka gröt, men blixten träffade Sixten, han fick en väldig stöt. Du stackars barn som kokar gröt, som tur du inte döden göt, sa mor till lille Sixten som skulle koka gröt. Och så tar vi det en gång till. Den raske lille Sixten, han skulle koka gröt, men blixten träffade Sixten, han fick en väldig stöt. Du stackars barn som kokar gröt, som tur du inte döden göt, sa mor till lille Sixten som skulle koka gröt.